Det är en spännande dag idag. Vi har fått lådor, kartonger. Tänker öppna det nu och se vad jag hittar här. Välkommen dyrbara skatt. Den perfekta presenten till våra nyfödda små bebisar. Det är alla texterna på sångerna som kommer först i boken. Här. Och så en liten förklaring till varje sång. Längst bak i boken har vi så noter på alla sångerna som man kan spela och sjunga dem själv. Så är det barnafödande på gång, baby shower, barnvälsignelse, barndop eller bara en välkommen till världen present. Den perfekta presentboken. Missa den inte. Välkommen dyrbara skatt.